God dagens. Dags för lite RPG. Dags för lite Final Fantasy 8. Ny dag, nya tag. Dags för revansch från gårdagens stream. Dags för revansch. Revanschen. Nu ska vi se. Men vi gjorde... Tänker vi efter nu så gjorde vi fina framsteg igår. Vi byggde de sista vapnena. Starka vapen. Vi tog oss fram genom Lunatic Pandora och hela den biten. Vi slogs mot Cypher. Vi tog oss in i tidsmojängen. In genom hela jäkla Ultimesias slott. Och faktiskt tog oss fram till henne. Och vi fick in ett par försök på henne. Trots att jag var superfrustrerad igår. Så var det väldigt bra vetenskap som vi gjorde. Vi har tagit oss fram. Nu vet vi vad vi möter. Nu vet vi vad vi möter. Nu kan vi lägga upp en taktik. Och nöta ner den här bossen. Men det var en mental utmaning igår. Det var en tung utmaning där i slutet. Det var en tung utmaning när vi fick stryk av sista bossen. Nu ska vi se, var är vi någonstans? 54-28 är det sista. Jag tror det. 52, ja det är 54. Jag tror vi var väldigt nära också igår. Tjena bara! Nu ska vi se, tjena Vittnir. 54-28. Men samtidigt, det på något sätt är det... Det låter konstigt men med tanke på hur frustrerad jag var igår. Men på något sätt är det ändå... Det är intressant att spelet får en att uppleva eller känna så som jag kände igår. Det är ändå intressant att spelet får mig att jag får uppleva spelet på detta sättet. Jag kan uppskatta att jag får den här spelupplevelsen på något konstigt sätt. Att ett spel kan få en att bli så frustrerad. Och sen när man väl lutar sig tillbaka och tänker efter så inser man att okej, det är bara ett spel som jag håller på med. Man får andas ut lite. Det är bara ett spel. Vi tar nya tag imorgon. Så att jag blir så frustrerad, det är ändå ett tecken på att jag på något sätt är inne i spelet. På ett sätt. Jag är engagerad på något sätt i spelet, eller spelet drar till sig någonting. Nu ska vi se. Vi ska mixtra och trixa lite. Vilka gubbar är våra mest höglevlade? De gubbarna vill jag ha. Oj, fel knapp. Jag får nog gå upp hit, tror jag. Kan vi? Nej, vi fixar. Vi fixar. Min tanke nu är att vi gör så här. Jag har lagt upp en plan. Nästan planerad in i minsta detalj. Inte riktigt så, men... Vi ska dra fram S ur rockärmarna och vi ska dra fram så många rockärmar vi bara kan. Vi ska dra fram så många rockärmar vi kan. Switch to the... Nej, change party members. Så om vi tittar här nu, vilka är med höglevlade? Det är Rinoa och Cell.
vi byter ut Kvistis mot... Det är Noah, tror jag. Spelar ju egentligen ingen roll. Så är Noah mot Kvistis. Junction Exchange. Kvistis mot Rinoa. Så. Och så byter vi Selfie låglevlad mot Cell höglevlad. Och så byter vi Selfies grejer med Cells grejer. Ja. För då har vi våra högst levlade gubbar med alla Junction grejer som vi vill. Misstaget som jag gjorde igår var att jag spred ut det. Våra låglevlade gubbar hade våra GFR och Junctions. Så vi fick inte ut maximal kraft ur det. Nu är det bättre så här. Så det här är steg ett. Det här är steg ett. Nu går vi ut. Kanske kan göra det där inne förresten. Så, och så ska vi hela. Och det gör vi med... magi. Nej, stopp, inte där, inte där, inte där. Magi. Så. Skål, Cell och Kvistis. Nej, Skål, Cell och Rinoa är alltså våra gubbar och gummor som ska fixa detta. Så bara dubbelkolla, vad har hon? Hon har en knon. Cell. Annars inga med hedliga slip där, ja. Den funkar säkert inte. Han har ju för 1000 vitality också nu. Vad lägger vi på den då? Protect 33. Kura 100. Eller kura 50 menar jag. Ultima 70. Ja, det är Ultima som gäller. Chop. Elemental attack. Nja. I och för sig så skulle man kunna lägga... någonting här. Vänta, vänta. Jag kan inte ha Ultima här. Okej, nej men då är jag med. Ingen Ultima där. Vitality. Ultima. Så. Tittar vi här. Har vi något mer skojigt på Rinoa? Jag tror att du är okej här. Det är du. Skål. Är du också okej? Okay. Fast du har lärt dig fler grejer där, om vi vill. Elemental defense. En liten käll, varför inte? Och en meteor. Protect.
Tornado. Aero. Meteor. Vi lägger en meteor där. Så. Så tittar vi även ability. Har vi lärt oss någonting mer här? Mag 20. Mag 20 mot mag 40 istället. Styrka 20, styrka 40. Ja, det är bra. Cell. Evasion 30. Lack 50. Jag vet inte, lack kanske man ska ta bort och lägga. Vitality. Great Spirit. Ja, Spirit kan vi ta. Det kan vara trevligt. Orinoa. Hon har ju sin HP. HP 20%. Ja, och så kan hon ta en Spirit sen också, när vi kommer fram. Just nu har hon en Knon. Så. Och vi har fortfarande en save som vi kan backa till om vi vill. Men nu ska vi kolla läget här. Nu är det steg 2. Ska vi titta magi kanske? Hur sorterar vi magi? Är det rearrange? Organizes magic during battle. Restore attack. Aha. Vad händer om vi tar? Manuell. Så om jag till exempel vill lägga Kuraga först, vad händer? Hur gör jag det? Så. Om jag sen vill lägga aura. Det är ju trevligt. Trippel. Det var trevligt tror jag. Restore HP fully, revive from KO. Kanske man också ska ha det. Meltdown kan vi köra, men holy double confuse. Ja, jag tror vi kör full life. Nej, trippel är jag tveksam till att vi kommer att använda. Är det skål? Skål, skål, skål. Kuraga. Var det Aero? Nej, det var inte. Hastig ska vi ha ganska högt upp. Hastig Hassan. Trippel, nä. Aura. Full life. Nu är cell. Full life kan vi ta här någonstans. Hastig Hassan. Aura. Kuraga. Det är väl de som är viktigast. Jag tror att det är viktigast. Tjena, Lars Mandel. Vi kom fram till sista bossen igår. Så att vi ska göra ett försök nu. Vi ska in till sista bossen.
Vi provar så här. Så det var magier. Nu ska vi in i våran verktygslåda. Nu ska vi in i verktygslådan och titta. Vad har vi för items? Jag vet, jag gjorde vetenskap idag. Jag vet att vi har roliga verktyg. Jag hoppas att vi har det. Nu ska vi se. Det finns säkert grejer vi kan använda mer här, men titta här nu. Titta här nu. Nu ska vi se vad som finns i Latchelajban-lådan här. Vi har... Vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Den här är permanent, va? Aha! Hej, alla glada! Här har ni mig! Den här är permanent, tror jag. Vad sägs om att boosta Squalls styrka? Eller alla tre? Jag testar. Vi har ändå en save nu om vi skulle göra bort oss helt. Squall. Eller så sätter jag allt på honom. Han är ändå vårt vapen liksom. Vi har en save så att vi kan göra om det här om vi skulle behöva. Tusen till alla. Vi har... Här. Här är första saken i vår verktygslåda. Vi har en hero som gör en hjälte invincible i en liten stund. Den kan göra ett par attackrundor och inte dö. Och den kan vi dra fram och slänga på Squall vid lämpligt tillfälle. Men inte nog med det. Jag tror vi har något svettigare än en hero. Hoppas jag, nu ska jag se. Här. Vi har en Holy War som vi fick i fighten mot Cypher. Makes all party members invincible. En liten stund. Den blir användbar. Den ska vi slänga in vid lämpligt tillfälle. Ja, så. Det var inventering. Nu ska vi se om vi har kaniner i hatten också här. För jag tror, om vi går in här och tittar nu på card. Nu vet inte jag hur detta funkar, men vi tittar här. Det här är bonus om det här dyker upp här nu, vi får se. Okej. Vi har Odin fortfarande. Okej. Hade vi haft... vad heter han? Gilgamesh. Så hade vi kunnat göra om honom till 10 stycken Holy War. Nu hade vi inte den. Men vi har ändå en Holy War och en Hero. Det kan vi komma långt med. Så. Nästa steg i min plan. Config, tror jag. Jag vet inte om det här påverkar. Vi har redan weight på den här. Set battle speed. Varför inte? Vi slänger ner den på långsammaste. För att vinna tid.
Eller för att vi ska kunna hitta manövreringsutrymme. Den är på wait redan som den har varit. Så. Så backar vi ut. Jag ska göra en sak till, ja. Kommer jag på nu. Item. Battle. Rearrange items for battle. Vad vill vi ha här uppe nu då? Restore HP. Den är ganska fin att ha. Vänta, vi har bättre. Mega elixir. Antidote, nej. Soft, nej. Hero. Holy War. Jag tror att det är de viktigaste. Fully Restores HP är ganska fin. Den lägger vi på nästa sida här. Den var redan där. Och så Mega Potion. 1000 till alla medlemmar. Så. Så har vi några vapen där också. Ska vi även lägga en sån kanske? När vi har redan det. Phoenix Down. Så. Och så kan vi lägga en ny save här. Det var 15. Lägger vi en på nummer 1. Så, då känner vi oss ganska redo, va? Vi gör ett försök. Och det sköna nu är att nu är vi framme vid sista bossen. Igår när vi kom fram hit då hade vi spelat i ett par timmar. Så att vi var redan lite slutkörda när vi kom fram hit. Nu kan vi gå fram. Vi vet ungefär vad vi möter. Vi kan gå fram och testa. Skulle vi misslyckas så är det bara att vi kör igen. Och igen, och igen, och igen. Tills vi knäcker den här bossen. Jag tror inte att det är några större problem nu när vi har laddat batterierna. Det kan hända att vi behöver någon runda för att jag ska komma igång. Vi får se. Att vi ska hitta menyandet och sånt. Jag tror att det var rakt fram här, va? Det är väl helt olika, helt random vilka gubbar som dyker upp i början av fighten. Så vi kan ju slå ner våra egna gubbar så att vi får dem tuffa gubbarna. Ja, beredda allihop! 6 gånger 12, 84, nej, 76. Eller kanske 4. Jag har också snaggat till mig. Klara! Färdiga! Gå! Gå! 10, 9, 8, 7, 7. 8, nej, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då får vi! Långsamt steg vår rymdraket upp mot världshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blir mindre och mindre. Go, go, go.
gå ner på stan och jaga pensionärer med skärbrännare. tack för subscriben. Långsamt steg vårt RPG-gäng upp mot kvällshimlen. Runt för trappan. Så. Det går ju snabbt att ta sig fram hit. Vi är ju i princip framme redan direkt. Det är ju inte långt. Det är bara fram här liksom. Förbi Jönssonligan klockan. Förbi Jönssonligan klockan. Och vi har våran plan. Fixar du klar in i minsta detalj. Nästan. Vi har inte låst upp att man kan savea i slottet här ännu, så att det är därför vi springer hela den här vägen. Det finns en save här också om man skulle vilja försöka låsa upp. Så, och så ska jag bara stanna här i Take Care of Unfinished Matter. Då går vi in i menyn och så gör vi den sista lilla varianten. Vi tar bort Encounter None. Så slänger vi på något. Vad sägs om Spirit? Vitality eller Spirit? Spirit. Så, ska vi hoppa in då? Jag vet inte riktigt. Vi får ju liksom... Vi bara kör, tror jag. Squall måste ju överleva liksom. Men vi kör bara. Jag tror inte jag ska tänka så mycket här. Jag ska inte lägga upp någon jättetaktik, utan... Vi kör. Och så, vänta. Just det. Aura ska användas ofta. Rinoa, Squall och Cell är det som gäller. Vi knackar på hos häxan. Vi fick in två försök igår, tror jag. Eller var det tre? Två försök. Där har vi häxan. Vi får använda pausknappen också, så att vi stannar upp, tänker, vad ska vi göra härnäst? Vi är framme vid sista bossen, vi har inte bråttom. Vi har all tid i världen här inne i tidskompressionen. Jag tror att vi är inne i den här tidskompressionen någonstans. Vi är liksom bortom tid och rum nästan. Eller inom tid och rum på något sätt. Var är vi?
Så, nu ska vi se. Rinoa är med från början. Paus. Så, Rinoa är med. Hon är ganska, hon är hyfsat stark. Hon kanske kan göra roliga attacker. Vi får se. Så här vet jag inte riktigt hur vi ska... Om Irvine och Selfie bara ska få slå lite tills de är döda. Rinoa kan ju slänga en air, en sån här aura på sig. Så kan hon börja skoja till det. Jag tror det blir svårt för de andra att skoja till det. De kan bara små slå här lite. Oj. Jag tror vi hela Rinoa direkt då. Eller ska man säga Quake? Den kanske hela Rinoa, vem vet? Så har Rinoa hela Quake. Ja, hon quakar. Hon helades lite av quaken. Oj. Då var det den där. Jag vet inte hur mycket den här gör. Den kanske inte gör något, men det är bättre än inget, tror jag. Eller vad gör den här egentligen? Vänta lite, det var... Gör den något vettigt? Jag kom på att den här har vi använt tidigare i spelet och inte, vi fattar inte vad den gör för något. Angel Wing. Ska vi googlar det. Angel Wing, vad gör den för något? Aha, men ja. Okej, det här var inte bra. Activating Angel Wing will have Rinoa enter a magic berserk status. Players lose control of her. Until the battle is has ended. Hopp. Så Angel Wing var helt värdelös tydligen. Men det var ju... Ja. Hopp. Det var ju synd. Så Angel... Fast hon helas där. Hon kanske kan få in lite skada ändå här. Vi får se. Titta på vodden sen, Green Reason. Här kommer Smiskis. Kontroll över den nu. Holy, gör hon lite skada nu då? Noll. Oh, den helar henne. Det spelar ingen roll. Nu ska vi se. Hoppar vi in här. Med nästa gubbe. Här har vi Cell som hälsar på.
Vad ska Sally hitta på då? Ah, hon kastade slog. Den kanske gör för oss. Miss. Ja. Vi har inte gjort någonting vettigt alls den här fighten ännu. Du kastar... Vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Aha! Hej alla glada! Här har ni mig! Rinoas limit var ju helt värdelös. Den är helt oanvändbar. Den är ju helt katastrofalt dålig. Jag får se, det kommer... Alltså jag har gjort noll skada på henne hittills. Noll. Jag kan inte göra något med henne. Jag har ingen kontroll över henne, så att... Den dispellen var ju helt onödig. Bra. Aura. Oh, vad händer nu? Den skojar till det med en liten miss. Se om vi kan komma in i den här matchen. Det är bra vetenskap i alla fall. Vi värmer upp. Det är uppvärmning detta. Att vi kanske tappar Squall också här nu, vi får se. Det är uppvärmning. Oh, hon kastar bärsar. Nej, på henne eller? Vad i helskotta? Miss, okej. Doom kommer nu. Det är inte bra. Vi vill ha Quake. Inte Doom. Ah. Det var ju skojigt. Jag skojar till det med en sån, ja. Fasen. Kunde inte kasta på någon annan gubbe, eller?
får se hur detta går. Vi kan ju kanske reviva om han dör. Vi får se. Full life, okej. Okay. Så alltså, Rinoa står upp fortfarande. Det är ändå över förväntan. Elixiret. Eller elixir. Det spanska elixir. Så kuken igen här. Lejonhjärta. Ja, Rinoa dör nog på nästa fas. Men vi ska se, vi har några rockarmar att dra fram som sagt. Vi har några rockarmar. Vi kanske tappar cell också här, vi får se. Kosmos här någonstans. Vi kanske tar ännu mer skada. Jag får vara med på just det. Nu får vi nog dra fram rockarmarna här. För nu ligger jag det sig till. Jag tror det är rockarm dags. Eller vetenskap. Och jag har ingen förväntan egentligen att vi ska klara det nu, utan det här är vetenskap. Klarar vi det så är det bonus. Han kanske dör direkt här. Jag tror vi dör direkt. Vi kommer inte hinna göra något. Ja. Det var, ja, uppvärmning. Kör vi igen. Det är inte så mycket man kan göra där. Spelet är som det är. Det är bara att acceptera. Ska vi se. Så, och så ska vi in på den översta. Det var våran nya seg. Rinoa kan agera helare då. Så om hon kommer in i spel så ska inte hon kasta sin...
ska inte kasta sin limit. Så, springer vi upp. Det var inga konstigheter. Det var lite uppvärmning. Då vet vi i alla fall att Renoa, hennes limit break, är värdelös. Vi har använt Berserk så mycket på något vettigt sätt. Berserk så tappar man ju kontrollen över gubben. Fram igen. Och det är inte så mycket att tänka, det är bara att hoppa in och så kör vi och så ser vi vad som händer. Så fixar vi in hit igen. Tänk någon blir spirit. Tjoff. Vilka gubbar får vi? Okej.
Det här var intressant. En intressant början alltså, okej. Okay. Hur... Prova en aura på cell. Det låter intressant att testa. Får vi... Så. Börjar vi med rens och kuken. Och en liten lejonhjärta. Jag gillar slutklämmen på den, att hon kommer flygande och att de har vridit hela gubben. Den är bara vriden rakt upp och ner. Så oavsett vilken fiende det är så bara kommer den flygande rakt ner liksom. Det är ganska fint. You will suffer. Vi har ingen GF och vi har ingen draw. Så, nu ska vi se. Tänka. Vi kör Kuraga på cell. Nej, det gör vi inte alls. En aura på skal måste det bli. Nej, han har redan det. Han har det. Jag vet inte om vi har något spännande. Och... Precis, hon kan stå och hänga lite där. Hon kan vänta på en Kuraga liksom. Hon är standby Kuraga. Eller något annat. Okej. Okay. Det är den, ja, det är bara att acceptera. Spelet är ett stort troll. så att vi får acceptera detta. Spelet trollade just bort alla hennes aura. Det är ju sånt som händer. Det är bara att acceptera. Bara acceptera. Ja. Kan man slänga en meteor i huvudet på den? Tål den meteorer? Ska vi se. Det borde vara ganska trevligt, va? Bättre än inget. Ska vi testa en meteor? Meltdown. Renzo.
Miss. Han hade redan en. Okej, vad de är. Ja, skitsamma. Det är lugnt. Triple and touch. Har han inte den här igen? Nej, han tappar den nu. Okej. Okay. Yeah. Renzo. Upp, upp, upp. Så. Då är det skvall. Hehe. Till Renzo och så ska vi se. Jeppe. Mm. Jaha, han har en Renzo laddad nu, ja, just det. Ja, det löser sig. Jag tror det är mega elixiret kanske som gäller här. Ja, vi får se. Vi kollar. Vi låter honom göra sitt drag. Kan vi pausa här? Ja, det kan vi. Kan jag pausa? Ja, det kan. Vad händer där nu? Vad händer det så? Okej. Okay. Vad händer det så? Ska vi bara tänka lite här. Jag vet. I know. Jag tror att det är mega elixiret här. En hela skvall. Jag tror en mega elixir. Vi kör den på nu. Det är lugnt. Vi har saker i verktygslådan. Det är synd att vi inte fick med oss Cell här. Det hade varit bra. Får se om vi ens får någon chans här. Tråkigt att Squall... Ja. Nej, precis. Det var tråkigt. Mm.
Så, och så ska vi se. Du kan ju köra hastiga Hassan på dig själv. Gör det. Jag tror att det, vi testar. Vi experimenterar lite här nu. Bara tänka. Tänka lite. Tankepaus. Ja. Det här är inte det kluriga. Nu kommer snart det kluriga. Men det, vi ska se om vi får rockarms chans här. Det är ganska fin musik här ändå. Faktiskt, om man tänker efter. Ganska fin bosslåt. Nej, musiken är fin. Så långt kan jag sträcka mig. Nu ska vi se, nu tar vi fram rockarmarna. Nu börjar vi förbereda rockarmarna. Så får vi se, här vet jag inte riktigt hur det kommer att gå. Men fram hit tar vi oss fram väldigt enkelt nu egentligen. Det är inga problem fram hit. Och nu är det bara... Nu vet jag inte hur spelet kommer att bete sig riktigt här. Så det är det vi ska ta reda på. Det är det vi ska uppleva här nu. Han har ett fint grönt svärd. Itus.
finska häxan. Finska häxan. Time shall compress. Nu kommer jag bara köra. Nu bara testar vi. Så ser vi hur spelet beter sig. Jag vet inte. Det är fruktansvärt nervös. Du kan dessutom göra en sån. Jag vet inte hur det här fungerar. Vi får se. Får göra så. Varför missar du då? Ah, är det för att vi har Janne på oss. Vi har den här odödlighetsgrejen, eller? Det är lite olyckligt. Det är lite olyckligt. Jag får testa igen. Ja, men jag ville få på aura också. Det här var inte enligt plan. Nej, vi har ett. Vi har en rock till. Jag tar fram ett S. Där kom den, okej. Nu ska vi se hur jag ska göra. Ja. Vi känner på detta. Vi kollar så här nu. Hänger vi lite med henne. Hon hänger. Skulle kunna hela skål lite. För att, varför inte?
är det vår vän. Den gamla rackaren. Oh, han går in och markerar med 3000 skada. Tackar för det, Gilgamesh. Trevligt. Nu ska vi se. Ja, vi hänger med henne lite till. Hon hänger med, hon står och hänger. Ska vi se. Nu är det nog dags för rocken här, va? A full life. Jag tror att du ska. Lägga hela mig. Nu kör vi. Okej. Janne, vänta, det kanske är lugnt. Vänta. Jag tror att Janne är med ändå. Jag tror att Janne är med. Hur ska jag göra här nu? Squall kan förhoppningsvis få in skada. Han har en hero, han dör inte. Jag vet inte om det är bra att hela upp Squall. För då kommer han inte göra sin bensokuken. Ja, jag tror också på det. Vi har en item här. Vi kör en item. Vi kör en... Kör en sån på dig själv. Det är Noah. Vi gör så nu. Och du... Nej, köpta. Thank you.
Renzo. Kukan. Vi fick inte ens något lejonhjärta på slutet. Vi fick inte lejonhjärtat. Snälla, säg att det är slut nu då. Inte någon mer fas. Stabilt. Lugnt och metodiskt. Vi hade till och med lite utrymme kvar att röra oss med där i slutet. Lugnt och metodiskt. En mental seger. En mental seger. En bra comeback. En skön upplevelse. Den här var, det var roligt faktiskt. Vi fick bara oss, vi fick använda lite taktik här nu. Hur är det svart? Okej, nu lutar vi oss tillbaka. Nu ska de knyta ihop trådarna. Knyta ihop säckarna. Förhoppningsvis förklara allt för oss här nu. Nu kör vi. Let's go back. Don't fall into a time warp. Let's do the time warp again, kanske. De springer genom tid och rum och vet inte vart de är på väg. Ungefär som jag och min upplevelse av det här spelet. Jag är ungefär lika förvirrad som dem. Lille skål. Miniskål. Är det? Okej.
Okej. Släpper hon över sina krafter? Is this the end? Tillbaka i tiden till någon parallell tid eller någonting, eller ja, någonstans. You are that boy from the future. Ja, kanske. Jag vet inte riktigt vilken tid vi är från. Nu träffar han sig själv, nu blir det en sån här tids... paradox kanske. Vart är vi på väg? Okej. Något mystiskt ställe. Jag vet inte hur spelet började riktigt där. Det var någon fight mot Cypher i alla fall. Thank you.
Ja, ha det fint, vitt ner. En riktig mental arbetsseger. Okej, en flygande ö. En flygande ö. Fjäder. Ja, hennes limit break var ju två vingar som var helt värdelösa. Okej, flashback. I rymden. Flashback. Lite flashback till det vi har varit med om kanske. Det var den staden också, ja. Ser skumma sekvenser ur olika tider här nu kanske. Okej, det kommer fjärden.
Och det här är senare i tiden då. Ja, just det. Det här är senare i tiden. Och där är Rinoa. Ja, men de förklarar inte riktigt var Elone har fått sina krafter ifrån. Okej, flygande stad. Men är det här före eller efter hela vårat spel? Det här måste vara före då. Jag flyger de runt med staden. Nästa finger istället där. Hon skulle ha lyft nästa finger, inte pekfingret utan nästa finger där bara. Bara för att markera mot att jag precis sågade spelet. Squall Leonhart. Julia, det var säkert hon som sjöng den här låten kan man säga. Den fina sången. Jag vet inte om det är, alltså, det känns inte som att det spelar någon roll vem som var vems mamma eller vem som var vems pappa. Det spelar liksom ingen roll.
det spelar ingen roll vem som var vem, vem som var släkt med vem i detta spelet, tycker jag. För att det betyder ingenting. Det finns ingen mening med det. Sid kan ha varit pappa till alla barnen, men det spelar liksom ingen roll. Albert är inte klart ännu. Albert ska vi varva på torsdag. Albert Odyssey, vi är framme vid slutet på det också, så det ska vi troligtvis varva på torsdag. Oh, nu. Här är flygande staden. Det är nästan den klassiska låten i slutet här. Okej, här står de och tittar. Lyckliga i alla sina dagar på månen. Okej. Nu är det nog slut, va? The end. Att det är slut. Det blev bara svart. Ja, det var Final Fantasy 8. Om vi räknar ihop tiden här nu då. Vi har kört... Vi rundar av, tror jag. Eller vi rundar av tiden uppåt nu, för att jag har rundat av den neråt lite grann. Så vi lägger till 2 timmar idag. Så ska jag kontrollräkna efteråt. Men det här borde tas upp på en ganska respektabel siffra, 65 timmar. RPG-resan är faktiskt uppe på 100, eller RPG-sidequesten är uppe på 186. Både detta spelet och Albert har ju pushat upp siffrorna en del. Så vi kan slänga in det i dokumentet här också. Ja, skönt att ha klarat av det. Det var en märklig upplevelse det här spelet. En mentalt svår upplevelse. Det har verkligen gått upp och ner det här spelet. Några ställen har varit roliga, några ställen har varit fruktansvärda. Vi spelade 44 timmar blinda utan att kolla upp någonting. Bara försökte följa med i storyn dit vart liksom spelet ledde oss och så. Det funkade inte. Det blev ohållbart att spela det på det sättet. Så efter 44 timmar började vi kolla upp grejer. Alltså hur man kan bygga starka vapen, var man kan grinda magier och grejer och få tag i så man kan stänga av random encounters. Då blev det lite roligt igen. Sen tycker jag inte de knöt ihop slutet på något speciellt bra sätt. De bara fortsatte med samma röriga som varit genom hela. Det var svårt för mig att känna något för den här storyn.
Det var massor av vackra, episka, potentiellt episka scener och snyggt är det ju som tusan. Det är snyggt. Vacker musik, men ingen känsla. Noll känsla i det. Noll känsla. Så att jag, om vi måste ranka Final Fantasy-spelen som jag har spelat. Nu har vi spelat... Min favorit hittills är Final Fantasy 5 på Super Nintendo, Super Famicom. Final Fantasy 5. Efter det rankar jag Final Fantasy 4. Och sen måste väl ändå Final Fantasy 6 komma där, va? Sen är det svårt. 7:an tror jag ändå kommer före... Jag vet inte. Jag tror att 7:an kommer före Mystic Quest. Det borde den göra. Men det här... Jag måste nästan lägga detta efter Mystic Quest till och med. Med den upplevelsen som vi hade med detta. Mystic Quest var ändå lite där... Jag fick lite känsla för det spelet. Lite grann för att musiken i det... Det är samma kompositör som till... Fresh of the Rudras bland annat. Man kunde känna en koppling däremellan lite grann. Så för mig hade Mystic Quest ändå ett högre värde. Ska vi se. Vänta, vi kan göra så här också. Kan vi resetta spelet en gång? Det hade varit intressant att bara titta på introt igen, faktiskt. Om jag klarar av det. Nu när vi har sett slutet. Bara se så att den kommer igång. Nej, okej. Den ville inte vara med. Den ville inte vara med. Tror jag inte. Nej, då skippar vi det. Jag tänkte, intressant att kolla på introt nu när vi har sett slutet. För de hade väl viss koppling där. Någon nämnde att introt såg ut lite grann som i slutet där. Att det gick runt på något sätt. Grymt. Ska se, då är det uppdaterat i dokumentet. Vi har ju klarat ett RPG-spel, så vi ska, innan vi rundar av här sen, så ska vi titta på vår lilla fina avslutningsfilm. Hur ser det ut framöver nu då? Nu har vi klarat detta spelet. Jag räknar med att vi kommer att varva Albert Odyssey på torsdag. Vi är på sista bossen där, troligtvis. Sista tornet, sista bossen. Så vi kommer nog varva Albert på torsdag. Imorgon är det streamuppehåll. Så ingen stream imorgon. Utan Albert fortsätter på torsdag. Sen har jag... Det är inte 100% klart ännu vilket som blir nästa RPG-spel. Vi kan bestämma det efter att vi är klara med Albert där kanske. Men det lutar lite åt att det är Shin Megami Tensei 2. Det kan bli Shin Megami Tensei 2 på Super Famicom. Och troligtvis kommer vi börja med det på måndag nästa vecka. Måndag nästa vecka. Men vi får återkomma till det när vi kör Albert på torsdag här, så ser vi vad vi kommer fram till. Precis, allt annat än Final Fantasy 8 kommer att kännas fantastiskt nu. Vilken soppa det här spelet var. Men det var ändå intressant att spela igenom det, trots all frustration. Trots all frustration. Ja, vi tar väl och nöjer oss så. Jag ska leta upp filmen här, så tar vi och rundar av.
så kör vi på torsdag igen då. Kör vi på torsdag. Ska se om vi har filmen här någonstans. Tack så mycket för ikväll. Skönt att ha klarat av spelet. Nu ska vi se. Det brukar alltid vara problem nu med när jag ska hitta filmen, för att vi får inte spela den så ofta. Jag tror att den är här. Ska vi se.